Okej, Kattis. Du klarar det här. Jag lovar, det är en mygga här någonstans. Jag kan höra en susa. Hej allihopa! Hoppas allt är superduper bra med er, för det här är med mig i alla fall just idag. Och jag är så glad, för glädjespridarfamiljen har bara ökat otroligt mycket de senaste dagarna. Och är du ny här på kanalen, glöm inte att prenumerera för att tillhöra glädjespridarfamiljen. Lägg även till mig på Instagram och Snapchat för att tillhöra Instagram och Snapchat Squad. Men det ska vi inte prata om nu, utan den här videon har ni önskat så otroligt länge. Och jag är faktiskt, jag ska inte säga att jag är nervös för att göra den här videon, men jo, lite kanske jag är. Men det är just att den här videon är lite känslig för mig och jag har inte velat prata om det så mycket. Och det är som sagt, jag ska berätta historien bakom mitt namn och varför jag har döljt det så otroligt länge för er. Vissa av er kommer tycka, men herregud Kattis, skärp dig, gud vad fånig du är. Vissa kommer kanske ha förståelse för det, för de har varit med om samma eller liknande saker. Så jag tycker att vi kör igång med den här lilla storytime-saken, eller vad man nu ska säga. Så vi kör igång. Woohoo! Vi kan väl börja med liksom varför jag valde att just gå ut med det just nu, precis vid studenten. Och det var så att i årskurs 3 på gymnasiet har man nationella prov som i många andra årskurser också. Men temat på just det här året i svenska var namn. Och det fick mig att liksom börja tänka på just mitt namn och varför jag valt att dölja det så mycket. För jag kommer köra från början alldeles strax så ni förstår varför jag valt att dölja det. Men i och med att vi diskuterar namn och liksom deras betydelse, för ett namn är liksom mer än bara ett namn. Det är liksom säger mycket om din personlighet, det säger kanske vilken bakgrund du har, kanske lite religion eller vilket land du kommer ifrån. Alltså det är väldigt mycket som spelar roll i ditt namn. Och då höll jag ett tal med, som jag argumenterade för att ge inga konstiga namn till era barn. Och då sa jag nämligen, i det här talet sa jag mitt riktiga namn. Och då kände jag så här att nej, nu har jag faktiskt lust att gå ut med mitt namn för att... Och sen nu börjar vi prata om... Vad ska man säga, när jag var liten. För att allting började när jag var liten. Då jag egentligen heter ju Katarina. Och inte Kattis. Det är jättemånga, jag har fått er att tro att jag heter Kattis. Och jag önskar verkligen att jag kunde säga att jag heter Kattis. Nu kommer säkert jättemånga av er säga, ja men Kattis, du kan byta namn. Du kan ju döpa dig om till Kattis. Men namnet tycker jag är väldigt liksom personligt. Och det är ju mina föräldrar som har gett mig mitt namn. Så jag känner att jag vill ju liksom inte byta. Jag vill inte ta ifrån deras chans att ge mig ett namn, för att den har ju fortfarande en betydelse. Så jag tänker inte byta namn, det är väl där vi börjar. Men när jag gick på dagis, att heta Katarina när man skulle lära sig stava sitt namn, min bästa kompis hette Ida, I-D-A. Hon hade jättelätt att lära sig stava sitt namn. Sen kommer jag där, C-A-T-H-A-R-I-N-A. Alltså liksom, hallå, hur sjutton skulle jag komma där som, hur gammal var man, 4-5 år, och försöka lära mig att skriva eller stava mitt namn? Det går inte. Och då var det liksom redan då att jag började tycka det var jobbigt när alla andra mina klasskompisar, eller då dagiskompisar, kunde stava till Sandra eller Maria eller Lukas. Ni förstår, det var liksom jobbigt för mig att ha så många bokstäver. I årskurs, alltså i årskurs, det var förskolan, eller vad säger man förskolan? Nollan. Jag vet inte vad man säger längre, men vi kallar det för förskolan. Och då så läste de upp namnen baklänges. Och då när man kunde lista ut att det var ens namn fick man gå. Man fick gå ut i klassrummet då, för det var typ så här att säga hej då och då skulle man lära sitt namn baklänges. Och jag var den som satt kvar sist i klassrummet. Och sen blev jag mobbad, eller inte mobbad, utan det var folk som bara, haha, du kan inte ditt eget namn. Nej, hur sjutton ska jag kunna komma ihåg Katarina baklänges? Jag kan inte ens Kattis baklänges. Och det är liksom så här, ja men jag, lilla jag, var väldigt skör. Jag är en jättekänslig person. Och jag hade inte det självförtroendet att kunna säga ifrån, utan jag lät det här trycka ner mig. Och just idag är jag mycket starkare och därför kan jag berätta det här. Men Kattis 10 år, eller 6 år, kunde inte göra det. Och sen var det ju, i och med att jag fick min diagnos, dyslexi, så blev det så att jag fick gå till ett spetsrum, ett speciellt rum, och sitta och läsa med en lärare. Så satt jag och läste själv, då var det så här, ah, men där är Katarina. För att Katarina är fortfarande inte ett jättevanligt namn, det är många äldre som heter det. Men nu för tiden, alltså det är trender i olika namn. Nu, alltså jag tycker namn är jätteintressant. Men det är till exempel normalt att heta just nu, kanske är det normalt. Väldigt vanligt är Sandra, Ida, Julia, Nova. Alltså det är några normala namn, eller normala, ni fattar vad jag menar. Katarina är inte det. Och då blev det, ja, Katarina, hon sitter i spetsrummet. Och det var ju liksom jobbigt att bli liksom utanför på det sättet. Jag var redan utanför på grund av att jag satt där. Jag hade inte samma tillhörighet med min klass. Och då blev det ju sen att lärarna bara, oh, men shit, vad jobbigt det är att säga ditt namn. Det var en lärare som sa det till mig. Och då var det så här, hur stavar du egentligen ditt namn? För eftersom jag stavade med C-A-T-H-Arina, då blev det liksom att folk inte ens kunde stava mitt namn. Och det var ju liksom jobbigt. Och det finns ju folk som har mycket konstigare namn än vad jag har.
Men sen så började jag i årskurs 6. Det första jag sa till läraren, det var att säg inte mitt namn. Alltså det var liksom stryk under eller stryk över alla saker och skrev Kattis istället. Så det var liksom då också att det var folk som alltså det fortsatte liksom så ha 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 Katarina. Och i och med att jag har ärvt mina mellannamn efter min farmor och min mormor, så har jag väldigt konstiga namn där också. Det konstiga, de är lite gammeldags. Och då kände jag mig så gammal och liksom, det var inget kul. Jag vill också ha ett trendigt namn som alla andra hade. Och därför liksom, jag vågar inte säga ifrån, så jag liksom bara döljde det här. Och sen när jag började med YouTube, då var det så här, ska jag berätta att jag heter Katarina eller ska jag inte göra det? Och det var liksom att jag vill inte liksom bli förknippad med Katarina, eftersom det är så mycket dåliga saker liksom. Mitt självförtroende när jag gick i årskurs 1, 2, 3 och samma sak i 6, 7, 8, alltså det var så lågt. Så Katarina känns som den lilla flickan, men nu har jag faktiskt växt upp och blivit Kattis, känns som. Men i gymnasiet när jag började där, då så sa jag samma sak till lärarna, att jag vill inte bli kallad för Katarina. Och då började det liksom bli lite mer, vad ska man säga, acceptabelt. Alltså folk visste att jag hette Katarina, men de kallar mig för Kattis. Är det så att någon ropar i klassrummet, till exempel läraren, när jag sitter och håller på med någonting, säger läraren så, ja, är Katarina här? Då svarar inte jag, för att alltså, jag tänker inte på att det är jag. Och så bara, ja just det, shit, det är jag. Och nu vet ju folk att jag heter Katarina. Men alltså, det är ett namn som jag verkligen har försökt förtränga. Och nu i och med studenten, när vi gjorde det här nationella proven och allting, då kände jag så här att nej, jag är faktiskt beredd att gå ut och säga att jag heter Katarina. Alltså det är så här, det är en big deal för mig, men kanske inte för er. Men jag känner mig så stark i mig själv att jag är inte den lilla Katarina som gick i förskolan och mådde dåligt över sitt namn. Utan jag kan faktiskt säga det stolt idag att jag heter det. Och för er som har sett min studentmusse-video, alltså det visar upp min studentmössa, där hade jag två nämligen. På ena stod det då Katarina, men när jag tog på mig det här, jag fick så dåliga minnen och bara namnet, jag fick rysningar i kroppen och bara nej, jag klarar inte av det. För jag kände att jag var tillräckligt stark. Men mina föräldrar, eftersom jag valde att ha det på min studentmössa, så tänkte ju mina föräldrar, ja, men då kör vi det på student, vad ska man säga, plakatet, heter det plakat? Jag har det här. Vi körde på plakatet också. Och här är då mitt lilla studentplakat. Och det var jättemånga av er som reagerade på mina Instagram-poster, att det stod just Katarina på det. Och här är lilla jag. Det lilla Katarina som började i förskolan och hade inte så bra självförtroende. Nej, men alltså, så ni förstår, det har varit riktigt jobbigt i alla dagar, kan man säga. Och ifall ni skulle säga nu i kommentarsfältet Katarina till mig, eller åh vad fin du är Katarina, kommentera på Instagram. Alltså det, jag vet inte, men jag gillar inte. Alltså det är liksom, det känns konstigt att säga, men jag tycker det är självklart man får säga det, men det är liksom, jag är så ovan med att folk säger det, så jag kommer liksom inte reagera på det. Och det är liksom, det finns flera händelser nu som inte jag har tagit upp med mitt namn och liksom alla de här, alltså det har varit med om hemskare saker, kan man säga. Alltså det är liksom folk som har rimmat på mitt namn eller skrivit så här Katarina, eftersom det är så många bokstäver, så var det några parallellklassare som skrev liksom mitt namn och så skrev de fula saker vid varje bokstav. Eftersom det fanns så många, så kunde man ju komma på så många dåliga saker om mig. Och alltså, därför har jag svårt att se just mitt namn, för jag tänker på de här dåliga sakerna som de skrev om mig. Men nu istället så ser jag liksom, den här lilla flickan som ni såg på bilden har tagit sig igenom hela skolan, gått igenom allt det här jobbiga med lärare som trycker ner en. Och det var liksom till exempel min lärare, engelska lärare som jag pratade om. Hon sa ju till mig att du kommer aldrig kunna bli någonting, för du har dyslexi. Och sen så sa hon också att, ja men ditt namn, Katarina, det är liksom, ingen kommer ju lita på någon som skriver någonting som heter Katarina. För att det är liksom, det var så ovanligt. Men nu idag, det är liksom, Katarina är ju historiskt ett väldigt bra namn. Vad heter vi? Drottning Katarina, heter det inte så? Eller typ, det finns ju jättemånga som heter Katarina som är väldigt framgångsrika. Så jag förstår inte riktigt hur min lärare tänkte där. Men det är liksom att det är många saker som har tryckt ner mig genom alla mina dagar med mitt namn. Och därför valde jag att hålla det hemligt just och säga att jag hette Kattis. Så jag vill inte säga att jag ljuger, men jag vill inte säga att jag liksom inte har ljugit. Nej, men jag har inte ljugit. Alltså jag har aldrig sagt att jag heter Kattis, utan jag har sagt liksom, ja men mitt namn är Kattis. Jag vet inte vad jag ska säga. Men med mina mellannamn också. För er som skäms över era namn eller mellannamn, eller ni förstår vad jag menar. Det är liksom så att jag fick ju mina namn av min farmor och mormor. Efter min farmors bortgång, det var då jag förstod innebörden med namnen. Och just eftersom vi pluggade mycket namn nu i årskurs 3 på gymnasiet. Att liksom få ha ett namn som någon i din släkt har haft eller någonting, det betyder att den alltid kommer finnas med dig. Det är så jag tänker i alla fall, för jag älskade min farmor. Och hon gick bort för flera år sedan. Men då att kunna se mitt ID-kort eller mitt pass eller någonting, och det står hennes namn, då blir jag påmind av henne
Och jag har henne med mig i min plånbok varje dag i och med mitt ID-kort. Det låter säkert jättekonstigt att säga det. Men alltså det är, namn betyder mer än vad man tror. Och jag vill liksom, jag vill sprida glädje och jag vill få er att liksom må bra. Och det är såna här små saker som egentligen kan få en att må väldigt dåligt. Nu känns det, alltså nu efter jag berättat det, känns det som en liten tyngd i mitt hjärta har släppt. Men det är liksom ändå så fånig liten grej, om man ska säga. Men i alla fall, det här är liksom historien bakom varför jag har döljt mitt namn. Oj, så fort gick det att berätta. Eller vad ni ska säga. Jag uppskattar så otroligt mycket att ni har tyckt om min lilla, vad ska man säga, studentserie eller någonting. För det här har jag också med skolan att göra. Så jag tyckte att det passar ganska bra in med just mitt plakat och allting. Och min mössa och allting sånt där. Har ni flera videoidéer på just studenttema eller någonting? Eller vad vill ni se framöver? Kommentera det jättegärna nedanför. Är ni nya här på kanalen? Glöm som sagt inte att prenumerera på kanalen för att tillhöra Glädjesbidragsfamiljen. Gilla den här videon ifall ni gillar den också. Och följ mig på Instagram och Snapchat för att tillhöra Snapchat och Instagram Squad. Så hoppas jag att ni får en underbar dag. Så ses vi redan imorgon. Glöm det inte. Var dig själv. Älskar dig själv. Alltid. Puss. Love you. Bye.